1965 så började han på utrikesdepartementet och det var starten på en sanslös 5 decennier lång karriär i diplomatins tjänst. Jan Eliasson har bland annat medlat i krig, varit FN-ambassadör, utrikesminister, ordförande i FNs generalförsamling och nu senast FNs vice generalsekreterare. Få svenskar har haft ett sånt internationellt inflytande och frågan är om man kan hålla sig borta från den där världsscenen trots att han nu gått i pension. Varmt välkommen Jan Eliasson. Tack, tack. Kul att se dig igen. Kul att vara här. Ja, hur kändes det att checka ut från FN-skrapan i New York strax före jul? Det var en underlig kombination av lättnad och begynnande saknad, tror jag. Mm. Så det är en ny situation, men det är härligt att vara hemma i Sverige som är ett fantastiskt land. Mm. Kan du hålla dig borta då från den där diplomatiska, i de där diplomatiska kretsarna? Ja, vi får se. Min fru hävdar att det blir en månad, men jag hävdar att det ska vara 3 månader som jag ska reflektera och tänka och se vad jag ska göra framöver. Mm. Så sugen på att göra någonting är du i alla fall? Ja, jag får se. Jag vill inte ha något heltidsjobb. Jag vill ha en liten blandning av något som är meningsfullt och intressant och roligt. Hur blir annars livet som pensionär då, tror du? Alltså med eller utan då, nytt uppdrag? Jag har testat det nu. Vi var ute en vecka nästan på Gotland i snöstormen och jobbade i skogen och tog ner grenar som har rasat ner och satt inne och eldade brasa och läste. Ja. Det var helt fantastiskt. Jag har inte känt det här någonsin nästan. Nej. Så det är en underbar känsla. Jag hade 2 veckor ledigt per år i 5 års tid nästan. Mm. Men du, hur har det varit då? Alltså, har du fått betala ett högt pris, familjepris så att säga, för att ha varit så aktiv genom alla år? Vi har ju 2 barn i Sverige och 1 i Amerika. Kerstin, min fru, har kommit ut varannan månad, stannat några veckor. Och jag har kommit hem ibland, men mycket få gånger. Mm. Så att det är ett pris, det är ingen tvekan om det. Så det ska bli underbart att få ägna sig åt familjen nu. Och också vänner som jag också försummat. Har det varit värt det då? Ja, det måste vara det. Måste jag absolut. Det är ett fantastiskt privilegium att få vara på denna nivå och påverka beslut och träffa dessa människor och vara i medlingssituationer, vara i nödsituationer och hjälpa människor. Det har varit fantastiskt. Det är ju lite intressant för att när du checkar ut så checkar Sverige in, kan vi säga, i FN. För att nu är vi ju, sitter vi i FNs säkerhetsråd. En fjäder i hatten onekligen för regeringen som lyckades ro den där platsen i hamn. Och utrikesminister Margot Wallström som var här bland annat igår har ju sagt att Sverige då ska arbeta för fler kvinnor i fredsprocesserna. Men kanske då framförallt att säkerhetsrådet då måste effektiviseras. Att den här vetorätten då som de här permanenta medlemmarna har, som ofta då blockerar och ställer till det, den måste på något sätt begränsas och reformeras. Vilka möjligheter tror du hon har att lyckas med det? Ja, först vill jag säga att jag tycker det var väldigt fint av regeringen, Stefan Löfven och Margot Wallström, att de så tydligt visade att de ville in i säkerhetsrådet. Mm. För Sverige hade en uppförsbacke i kampanjen för att komma in. Så att nu när de har kommit in så har de ett väldigt starkt stöd från medlemsstaterna och förväntningar från medlemsstaterna. Och det är klart man ska erkänna att säkerhetsrådet begränsas genom vetomakten. Vetomakten var ju stormakternas garanti att påverka politiken i FN. Hur många gånger har du svurit över den? Många gånger, och inte minst i Syrienfrågan. Det har varit den största frustrationen för mig och Ban Ki-moon att se att vi hindrades att göra det jobbet som vi ville göra. Vi hade ju Kofi Annan, vi hade viktiga stora förhandlare nu, Staffan de Mistura, att göra ett jobb som de inte fick tillräckligt muskler att göra. Men vetomakten tror jag ska betraktas som ett, när den används, som ett misslyckande. Man ska säga att jaha, men de lyckades inte förhandla. Och jag tror att stormakterna nu känner trycket på sig att förhandla mer. Och senaste resolutionen om Mellanöstern, Israel och Palestina, är ju ett tecken på att de kanske rör sig i riktningen att minska den veto-användandet. Sverige har ju fått kritik ibland för att vi är någon slags världssamvete. Alltså överskattar Sverige sin roll internationellt? Ja, vi är stora i FN. Vi har ju traditioner. Dag Hammarskjöld, Olof Palme, Hans Blix, Rolf Ekéus. Många svenskar har tjänstgjort ute. Och vi har fått ett väldigt starkt rykte. Och förväntningarna finns på oss. Vi brukar stå upp starkt för folkrätten. Vi står upp för humanitära krissituationer. Vi har medlat mycket. Så att det är förväntningar på oss. Och de ska gå in med energi och optimism på att försöka påverka så mycket som möjligt. Också i allians med andra länder. Det finns till exempel Uruguay i Nya Zeeland har spelat en väldigt viktig roll de gångna 2 åren. Jag själv hade kontakter med dem i många frågor där de drev igenom ting som man kanske inte ser på ytan. För det krävs alltid 9 röster för ett beslut. Mm.
Men alltså, vi får se hur det går då med vetorätten då. Alltså, annars beskrivs ju 2017 som någon slags ödesår med en ny världsordning. Vad säger du själv om den närmaste framtiden? Jag måste erkänna att jag känner nog större osäkerhet om framtiden har gjort på en lång tid. Det är många faktorer som är oklara. Inte minst naturligtvis nu stormaktsrelationerna mellan USA och Ryssland efter bytet i USA om några veckor. Och sen har vi den här nya dimensionen som jag är väldigt orolig över, nämligen att samhällen delas efter etniska religiösa linjer. Vi och dem blir det väldigt lätt. Och en polarisering, en delning i politisk debatt också. Och dessutom har ju nu i Europa en svårartad situation i EU-samarbetet. Så det är många negativa faktorer, men man får alltid försöka bygga på det positiva och finna en väg framåt. Då har du ändå varit i diplomatins tjänst sedan mitten på 60-talet och du säger att det är det svåraste året på mycket länge. Då har du ändå varit med om Kennedy-mord och det har varit Kubakriser och det har varit murar och det har varit järnridåer. Detta är då bland det värsta du har sett. Alltså. Ja. Och så har du ett lyckliga period också när muren föll 89 och annat. Ja. Så att det är upp och ner, men man får säga som Martin Luther, den riktiga Martin Luther, alltså inte Martin Luther King, sa en gång att även om världen skulle gå under imorgon så planterar jag mitt äppelträd idag. Man måste mobilisera de goda krafterna idag, tror jag. Och Sverige har tillhört de goda krafterna i FN. Men Trump nämnde du själv då, han tillträdde om ett par veckor. Han har ju sagt att FN är en klubb för människor som vill samlas, prata och ha skoj. Och han flaggar för att det kommer gå annorlunda till. Han skulle se min vardag. Ja. Nej, men han har ju sagt att det kommer gå annorlunda till nu. Alltså, hur tror du USA kommer agera i FN? Ja, vi får se. Ibland är det stor skillnad mellan kampanj och beslut i regering. Pragmatismen brukar växa i takt med att man utövar regeringsmakt. Så att, vi hoppas ju att vissa av de signaler som gavs under kampanjen inte kommer att genomföras i politiken. Till exempel i klimatfrågan, migrations- och flyktingfrågorna, handelsfrågorna och inte också till och med mänskliga rättigheter. Mm. Så att vi får hoppas att USA inser att man behöver FN. Mm. De vill väl inte gå ut i varje krissituation och ombeds agera militärt. De vill väl ha hjälp i flyktingfrågor, de vill ha hjälp i humanitärt arbete och mot terrorismen och annat. Mm. Förutom allt det arbete som görs i vardagen som vi ofta inte talar om ute på fältet när barn vaccineras och kvinnor hjälps i nödsituationer. Mm. Sen har vi då Putin och Trump som sägs då gilla varandra. Behöver det enbart vara negativt? Nej, det behöver det inte. Det är bra om USA och Ryssland talas vid, om de har en bra dialog. Det gäller överhuvudtaget. Jag har aldrig varit vän av isolering. Jag tror att man ska ha dialog och det är positivt. Men det som man inte vill gärna se, det är ju att de gör upp över andras huvuden. Till exempel att det görs en uppgörelse om Syrien, där den politiska processen som ska ge oppositionen en roll i maktutövningen missas. Eller Ukraina till exempel. Så att ja, gärna dialog, men inte på andras bekostnad. Mm. Ja, vi får se hur det blir. Jan Eliasson, en av våra största diplomater då, i modern tid. Jag har valt ut två episoder av ditt liv som jag vet betyder mycket för dig. Det ena är ju då Dag Hammarskjöld, FNs förra generalsekreterare som tragiskt omkom i en flygolycka. Det här var ju 1961, du fyllde 21 år då. Mm. Och sen så var det på något sätt startskottet för dig att engagera dig i det. Ja, jag var på en marinövning, jag var i flottan utanför Holmsund. Och på en knastrig radio hörde jag att Hammarskjöld hade dött. Och han hade ju varit min hjälte redan under gymnasietiden. Och jag blev chockad, liksom hela svenska folket blev då. Och då bestämde jag mig nästan för att det skulle bli en framtid för mig i FN och UD och internationell politik. Han var en förebild redan då och har blivit ännu mer genom åren faktiskt. Och du har ju drivit då i din roll som vice generalsekreterare då också utredningar och pushat på att nya uppgifter kan komma fram och så. Och det är ju inte slut, det fortsätter komma uppgifter. Nej, du ska veta, det är bara för 10 dagar sedan ungefär, strax före jul, så fick vi igenom en resolution om att göra ytterligare utredningar i arkiven i vissa länder och där vi har funnit intressanta uppgifter, till exempel i Sydafrika. Mm. Så att vi har försökt gräva så mycket som möjligt i att få fram hela
hela sanningen. Jag har inga egna teorier, men vi vill göra allt för att utreda vad som hände. Inte bara Hammarskjöld, utan de 15 personer. De finns släktingar till piloterna och till navigatörerna i Sverige som jag har träffat genom åren och som har bett mig göra allt för att utreda det här. Så att jag är väldigt stolt över att detta nu görs, detta arbete. Mm. Du fick aldrig jobba ihop med Dag Hammarskjöld, men det fick du däremot göra med din, en annan stor förebild för dig, Olof Palme. Ja. Som plockade upp dig ganska tidigt, och du var med när han fick medlaruppdraget under Iran-Irak-kriget på 80-talet. Vi har en fin bild här, tycker jag, som när ni sitter i ett flygplan. Han släppte inte många människor nära in på sig, men du bröt igenom den där. Ja, jag var med där. Han ville på våra resor. Vi hade skytteldiplomati mellan Bagdad och Teheran och New York. Och då ville han bara ha mig vid sidan. Och då pratade han om både vår medling men också minnen och reflektioner. Jag lärde mig mycket av honom och om honom under den tiden. Det var en fantastisk period. Han var ju då oppositionsledare, så han hade ju rätt mycket tid. Vi var ute veckovis där slutet av 1980, 1981, 82. Det sa sig att han tröttnade mer och mer på inrikespolitik. Delar du den bilden? Alltså ju längre tid det gick, så att säga. Jag såg honom bara huvudsakligen i den utrikespolitiska kapaciteten. Där hade han ju en passion utan like. Han var en kunskap också. Han var ju oerhört språkkunnig också. Och, han var mycket, mycket innovativ, hittade på saker och såg nya vinklar. Det var väldigt spännande att vara med honom. Det var som en tennismatch med bara volleyslag. Ja. Men att då medla då i krig och konflikter som du också har gjort efter detta. Mm. Finns det inte en risk att när man ständigt slår pannan blodig mot kaklet, liksom, att man trubbas av, man blir cynisk kanske, eller att man bara känner hopplöshet? Nej, men det får man aldrig göra. Man får aldrig glömma de barn, de kvinnor, de människor som drabbas av detta. Det måste vara det vägledande. Och sen är det en teknik att medla också. Det är inget tvekan om att man måste tänka på det ord man använder. Det är ditt jobb också. Ja, visst. Man måste tänka på timing, tidpunkten att när man gör någonting. Man måste tänka på kulturmiljön, alltså förståelsen för kultur och historia, tradition. Och för det fjärde ska man inse det som är otroligt viktigt, nämligen mänskliga relationer. Att kunna skapa tillit, tilltro. Mm. Att man alltid kan lita på ens ord. Och om man missar på det så är man slut som medlare. Mm. Jan Eliasson, du med dina 50 år då i utrikestjänst, om det nu sitter en 20-åring eller en 18-åring eller vad det nu kan vara, titta på det här och känner oro för hur det ser ut i världen idag och vad som komma skall. Vad har du att säga till dem? Ja, för det första vill jag säga att alla kan göra någonting. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Och jag tror i dagens värld när det finns så mycket oro och så många negativa krafter som arbetar, så är det viktigt att man försöker mobilisera de goda krafterna och göra det man kan i vardagen, men också visa intresse för omvärlden och förstå att vi är en del av världen. Jag brukar säga att Sverige är en del av världen, och det har jag just nämnt Olof Palme och Dag Hammarskjöld. Men vi får också komma ihåg att världen är en del av Sverige, vare sig det gäller idéer eller varor eller människor. Mm. Och att få ett sätt att arbeta där man integrerar synen på ett bättre samhälle hemma med världen utanför, tror jag är det riktiga. Jag tror de som isolerar sig från omvärlden skapar kanske en kort tid av säkerhet, men på bekostnad av att man inte ser att vi är tillsammans i den här världen. Ska vi vara rädda då? Nej, absolut inte. Jag brukar säga att vi ska alltid ha två perspektiv. Vi ska alltid veta vad världen är, hur världen är. Det gäller också FN. FN är en spegling av världen som när. Men FN och världen, vi tycker också ska se också att vi ska se världen som den borde vara. Mm. Jag tycker vårt jobb allmänt sett i FN och, om jag vill säga så, i Sverige och för oss alla är ju att försöka minska klyftan mellan världen som den är och världen som den borde vara. Mm. Det är ju det som är vårt jobb. Tack snälla för att du kom hit, Jan Eliasson. Och jag tror inte att du lyckas hålla dig ifrån och jobba på något sätt. Du får se om jag känner dig rätt. Med en månad eller om jag får rätt med tre. Vad kul att träffa dig igen i alla fall. Tack, och passa på att njut lite i alla fall. Jag njuter redan fullt ut. Det är underbart. Bra. Ska ut hem och skotta snö antagligen nu. The right spirit. Härligt.